vilket stort träd! Jag vill också klättra upp i det. Kom alla barn, nu är det dags för samling! Slå tärningen, sen gör ni uppgiften som tärningen visar. Här finns bara snö. Ska jag hjälpa dig? Hittade jag en koltrast? Det är väl ett vårtecken? Vad det luktar gott. Titta fröken, jag har hittat vide. Kom nu går vi vidare. Vänta på mig! På det, jag vill se. Fröken, han puttade på mig. Fy, ajabaja, inte puttas. Jag har hittat 10 pinnar. Vad duktiga ni har varit. Nu äter vi vår matsäck.